Tjena mina vänner och välkomna tillbaka till Super Mario 3D World X Bowser's Fury. Det är jag som är Danne med kanalen Mustaschik. Och i förra avsnittet så kör vi vidare här i World 6. Jag vet inte vad det här är för något. Just det, var det här genvägen vi hittade? Nej, det här är bara en liten grej. Eller en liten grej, eller en liten stamp. Eller en liten stamp. Och vi körde några svåra banor, några lätta banor, några crazy banor. Ja, det var den lila fairyn. Very epic. Men den här episoden kan vi komma till nästa Bowser-slott. Kanske. Vi får se. Det blir i alla fall epic. Jag är taggad. Jag tycker det här spelet är jättekul. Jag ångrar inte en sekund att jag körde 100% av det här. För jag tror aldrig jag helt har 100% av det. Nu när det släpps nytt på Switchen så blev jag ännu mer taggad som sagt. Så det blev som en grej. I don't know. Jag är taggad. World 66. Bullet Bill Base. Oh no. BBB. Ja, vi ska upp här, det förstod jag. Men jag tänkte om det var sån hemlighet när jag ses dåligt. Men man kan göra så, det glömmer jag alltid bort. Det är ju en grej. I forgot. Hemligheter. Varför är det en platå där för? Det gillar jag inte. Eller egentligen gillar jag det, men det blir lite spännande. Oh, hej då. Hopp. Hemligheter. Hemligheter. Lite mynt. Här nere då. Nope. Bibidip. Ja, men du vill kolla här. Kan vi få lite grejer? Cat power! Very cool! Okej, de vill inte ha cat power här. It gave me nothing. Åh, vill vi klättra? Vill vi klättra eller åka? Vi klättrar. Vi fängs här. Där kan man gå. Vill man gå här? Vi går dit. Vi går och kollar. Hemligheter! Är det en grej? Massa grejer! Det var inget spännande där i. För så här är det. Jag är ändå treasure hunter. Jag måste hitta treasures. Finns det treasures så ska jag hitta treasures. Sån är jag. I want them treasures. Jag vill ha skatterna. Jag vill ha alla de här skatterna, va. Ditåt. Alltså det känns som jag missar massa grejer. Vi går hit nu. Åh. Nej. Åh. Ibland Luigi. Ja, det är det. För det var hans svaghet. Han är wibbly wobbly. Där uppe ser vi en stjärna i alla fall. Och så ser vi utmaningsrum där. Okej. Okay. Och så kanske en stamp i slutet. Men jag ska upp här. Här kommer första stamp. Kommer första grejen vara. Jag känner det på mig. Åh. Very epic. Jag känner det på mig. Very nice. Tack. Tack. Ja, men tackar. Tackar för den. Jag tror stampen är i slutet faktiskt. Men vi ska upp här först. Här uppe var det utmaningsrummet. Men det går här först. Där har vi den. Challenge room, let's go. Oh. Easy. Very easy. I like it. Vi gör sån här nu. Vi byter till den kraften. För jag vill ha kvar kattkraften i slutet ifall jag blir ägd. Bonk. Oh, okej. Okay. Kattkraft gång två. Let's go. Don't care. Oh, don't care. I really don't care. I slutet kommer det vara en grej. Men det var också, vi såg ju på vägen upp här, va? Men vad var det vi såg egentligen? Det är den stora frågan. Oh god. Luigi, why are you so wobbly? Why are you so wibbly wobbly? Varför är han alltid så himla wibbly wobbly? Inte ett fan. Jag är inte ett fan av Luigi, måste jag säga. Inte det här spelet. Jag gillar alla andra spel. Luigi's Mansion, fantastisk. I det här spelet... lite jobbig. Han är så halkig. Han bara halkar. Halkan. Pop. Hej. Don't care. Kolla nu. Tätt hela vägen. Don't care. Okej. Oh god. Vart? Jag tyckte vi såg. Där är den. Kolla, där borta är den. Vi håller oss här. Yeah. Oh god. Yeah. Awesome. Hej, vill du slåss? Vill du slåss? Jag ångrar mig. Vi går upp här. Jag tror stampen är här uppe, nämligen till vänster. Tills det syns det var lite... Jajamän! Very nice! Nu måste vi ta oss hela tiden där också då. Let's go. Epic! Jag är väldigt nöjd att träffa toppen den här tiden. Men det är alltid lite jobbigt. Det känns som jag ska missa hela tiden. Men det gick bra! Epico! Very nice! Very cool! Very awesome sauce! Jag funderar på att streama det här också på Twitch. Om man vill vara med och köra. Om man ska 100% där och ta med alla, på alla banor.
Då får man vara poängjakt med mig om man är sugen. Det kommer bli kul. Det kommer bli epic. Men då får ni skriva i kommentarerna. Eller ni måste följa mig på Twitch också för den delen. Om ni ska vara med där. För det kommer bli kul. Bibibibibibib. Nu ska vi se här. Och då är det Legend of Danne på Twitch by the way. Typhoon Flurries. Let's go. Typhoon Flurries. Det är någonstans som blåser i vägen. Don't like it. Don't like it. Framförallt inte som Luddan. Det känns jobbigt. Hemligheter. Hemligheter till Danne. Kan det finnas sånt där borta? Ingenting här. Ah, det är bra att det i alla fall finns grejer överallt. Oh, okej, okay, absolut. We are! Okej, okay, jag gjorde det med flit. Jag ville åka med där, men det var crazy. Oh, hej hej. Ah, man kanske ska göra så här i och för sig. Åh, skon! Jag vill åka skon. Wee! Kan vi åka på det här? För att få en stamp, absolut. Åh, god, jag ångrar mig. Åh, god, jag ångrar mig! Åh, oh. Okej, okay, kör den där. Let's go. Jag kan inte ta den! Ah, yeah! Jag ångrar ingenting. Wee! Åh, let's go. Där var den gröna. Jag såg den. Oh god. Oh. Okej, okay, jag såg den minsann. Jag måste bli av med den här. Tyvärr skon. Nu får det vara skon ur stöveln. Ja, en skall ur stöveln. Fan där. Epic! Oh no. Jag känner mig lurad. Jag känner mig ägd. Jag vågar inte gå upp här. Jesus, man, det är det som är problemet. Jag känner hela tiden att det är någonting som jag jobbar med styrningen. Jag tänkte på, är det min kontroll som börjar bete sig konstigt? Så bara, nej, det är Luigi som är weird. Det är Luddan som är, han är lite så här, han stannar inte helt upp. Han är lite så här halkig typ. Ah! Vi ska inte upp på det här röret eller? Okej, bra. Ibland är det saker på röret, det gillar jag inte. Yeah, hej. Där har vi en. Okej, okay. Och där har vi en. Okej, okay. Vi tar ju stampen, det har vi ja, precis. Hej, kan jag få, au, nej, min kattukraft, yeah, vad ändå vi vill göra, okej, okay. Kör, don't care, ah! Wow, kan man boosta på något sätt? Au, förmodligen kan man boosta och jag bara inte gjorde det. Okej. Okay. Don't care. Jag vill ha någon där borta blåser det så jag, men okej. Okay. Okej. Okay. Oh, nej, fick jag inte din grej nu då. Au. Nej, man kan inte boosta riktigt. Aha. Attans bananer. Okej, okay, whatever. Okej. Ah, snälla hjälp mig! Nej! Attats. Jag trodde jag skulle börja tidigare. Ah, whatever. Tog grejen i alla fall, så det var ju värt det. Oh god, please! Oh, yay! Wee! Alright, snyggt. Wee! Alright, för nu har vi alla grejer. I don't care. Oh god. Oh nej. Oh no. Wow, jag tycker det är besvärligt med den där. Om man ska hålla fast om grejer, men... Whatever. Good times. Okej. Okay. Det tog inte toppen! Nej! Nu måste jag göra om hela banan. Okej, men det är bara att jag springer igenom banan. Let's go! Okej, då kör vi. Let's go. Upp! Yeah! Nu så! Jag var bara tvungen att hoppa som vanligt. Inte göra ett long jump av någon anledning. Jag gillar att göra long jumps, okej? Okay? Så kan det gå. Nu är det gold! Gold! Epic flaggstång. Gold. Very cool. Det går ändå ganska fort när man bara springer igen banan bara för att springa igen. De är inte så långa egentligen, så det hinner man ganska fort. All right, let's go. Wow.
Fuzzy time mine. QD. Åh nej! Ah! Okej, det är en sån. Oh. Okej, ta den där, snälla. Ta, bra. Okej, så... Hej, hej. Vart... Oh god. Oh god, snälla. Okej. Oh, stamp! Very lucky! Very, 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 very lucky. Oh god. Okej. Okay. Där! Hur kommer jag dit? Kan jag göra så här typ? Det kan jag! Alright, snyggt. Oh, jag hoppar upp där. Crazy. Crazy kille. Punkt nu. Det är jag som är crazy. Nej! What? Ah! Jag visste inte att... jag trodde att de... Okej, ja men nu vet vi. Nu vet vi. Hej. All right, vi kör igen. Det är inga bekymmer. Nu vet vi grejen liksom. Att jag inte kan gå tillbaka där, det är det vi vet. Jag trodde vi hade mer tid på oss liksom, att man kunde som ändå gå upp där och chilla, men she fick ja. She fick ja. Oh, what? Ja, det går inget bra om man inte ser. Det är väl det, jag är alldeles för snabb just nu. I'm too fast. I know. Too good. Oh no. Vi väntar lite grann bara, det är inga problem. Oj, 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 den där är lite läskiga. Det kommer bara som ett moln och bara... Okej, okay. I see nothing. Så hoppar upp här, och så kör vi nu. Hoppa upp igen. Och där, okej, okay, fingret. Okej. Okay. Oh my. Oh nej. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag är råfokuserad för att hitta grejer här kan jag säga. Här uppe är den. Jag visste det. Jag såg det. Jag förlorar jättemycket grejer här nu bara för att jag bara får koncentrera på att ta saker liksom. Kan vi gå ner häråt? Vi ska ditåt. Okej, okay, bra. Okej, bort. Nej. Holy moly. Holy moly. Jag hör att den är på gång. Den är här, där är den. Let's go. Oh no. Okej, jag har alla grejer. Känns bra. Svin här. Okej, jag tänkte inte på det. Hej, vi kom ut. Awesome. All right. Tog jag stampen. Hey, alright. Förvånansvärt lätta grejer faktiskt. Vissa banor sagt, man blir som uppstressad varför man tänker att det känns jobbigt. Men det var faktiskt ganska, det var lite lättare än man trodde. Nu dog vi så en gång på det, men whatever. Yeah! Epico, very cool. Bing, yes. Vad är det här? Är det en special? Och pipe. Special pipe. Alright, vi kollar vad det där är. Är det till ett... ett challenge room. Oj, jag skulle vilja ha... Det är 5 stycken, okej, okay, men då så. Men ändå, jag skulle verkligen vilja ha... Lite liv nu, va? Ugh. Oh, jag tar med den där. Nej, jag kan inte göra, okej. Okay. Oh, okej, okay, en sån. Nice. Okej. Okay. Okej. Ja, just det. Den hoppar ju när jag hoppar. Jag tänkte, varför snurrar den inte för? Så bara, just det. Jag som ska hoppa. Bonk. Nej. Nej! Kom igen! Oh, tur! Oh, no! Wait, what? Ah, kul! Wow, 10 sekunder på mig att bli råstressad. Nej. Kom igen. Nej! Och jag tog den! Oh, så tur! Wow, det där var bara tur. Jag fick panik. 10 sekunder är väldigt kort tid för att göra såna här grejer. Epico. Very nice. Very cool. Vi tog den i alla fall, så det var nice. Jag trodde att jag skulle ta allihopa där faktiskt. Yeah! Very cool. Första försöket också. Jag trodde jag måste göra om den någon gång, men ja, epic.
Okej, nu springer vi in på Bowserbanan. Vad är det för nu? Kan man hemligheten här? Nej, okej. Nu blir Bowserbanan deluxe. Let's go. Bowserbanan. Bowser's Bomb Brigade. Oj, oj, oj. Let's do this. Wow! Hemligt hitåt? Nope, inget sånt. Jag struntar om där. Don't care. Jag ställer mig bara här och chillar. Åh, en fair bro. Okej, bra, bra. Jag behöver liv här. Ja, tack. Whew. Holy la moly. Det finns mer bomber. Vill jag springa upp här kanske? Det kan vara en grej. Kom hit kompis. Åh oh, nej, okej okay, vi struntar i det. Oh my god, vi struntar i det. Åh. Här går det framåt. Oh no, oh, epic. Snyggt, okej okay, bra. De vill visa de här bara att de är special. Åh. Oh. Nej. Han är så wobbly ibland. Kan jag skylla på kontrollen? Nej, jag skyller på Luigi. Luigi! Wow, frustrerande jobb att köra faktiskt. Men det är lugnt. Jag vänjer mig någon gång. Nej. Hey. Oh, all right. Leaf. Very cool with leaf. Lite mer i alla fall. Vi får se. Jag hade struntat i den där röda ringen grejen. Den känns bara dryg. Och jag behöver den egentligen inte, så whatever. Oh, bort med dig. Bra. Ha. Gud, fokuserad jag blir, men det är lugnt. Bonk. Okej. Alltså, jag tror att det här är... att köra som Luigi, det är typ som att köra på hard. Alltså. Jesus, så svår han är ibland. Han är så wobblig. Okej. Ho. Okej. All right. Här. Kan det vara en hemlighet här? Kanske. Tror inte det, men. Så det är jag. Gå upp här. Åh, oh, kom igen! Jag tror jag skulle bara dutta. Okej. Okay. Vill vi... Oh god. Åh, oh, kom igen. Åh. Oh. Huh. Jag måste spränga bort det där blocket egentligen. Att det är en hemlighet i det. Men sen brukar det som lysa när det är så i och för sig. Så jag tror inte att det är så. Okej. Okay. Luigi. Där var ju blocket. Hallå. Luigi, nej. Måste jag göra om hela? Luigi, nej. Okej, nu är jag tillbaka till typ samma ställe, men gissas. Och nu har jag flygkraften. Man tar lite lugnt så brukar man. Okej, nu. Nej, flyg upp, snälla Luigi. Åh, jag flög tillbaka. Åh, oh, good choice. Yes! Vi har missat en där baken då. Då måste det vara en av den blocken som jag... Det såg inte ut som det ska vara den där. Åh, oh, nej. Åh, oh, det är så. Okej, okay, ja, men då... Åh, oh, så bomb där också. Jag har ingen... Då måste man mer än dit. I sista biten alltså. Ah, hur ska jag hinna? Hur ska man hinna? Jesus, svårt. Det var svårt det här var. Hej, boom boom. Hej, boom boom. Åh nej, boom boom. Hur ska det gå, boom boom? Du är crazy, boom boom. Oh. Wait. Jaha. Så okej, då får omkring en skal utöver. Det var en ny idé. Jag ska vara med Mario Maker. Det är inte en Mario Maker-grej, liksom. Så han har några skal från kring. Och sen så... All right. Epico. Yeah. Jag är så ingen stjärna här nu. Pap. Very epic. Okej. Okay. Åh, nej. Hjälp mig. Snälla, hjälp mig.
Jag kanske ska gå in med, jag ska byta till Peach sen. Kanske jag går in och bara köra Peach och försöker ta med lite mer precision, va? Vi får se. Jag hoppar in, jag gör min grej. Jag ska leta, det är en... Det måste vara en av de tio... Jag måste ha bomb i slutet, det vet vi ju. Men det är ändå just... Det måste ju vara där i mitten någonstans där det är en... Eller det är någonstans i mitten, absolut. För det, den är mittenstjärnan. Men det måste vara i ett block, tror jag. Ja, jag får gå in och kolla, helt enkelt. Det får lösa sig. Jag ska hitta. Jag ska hitta min sam. Ja! Hurra! Ett hemligt pipe, let's go! Eller ett hemligt. Nästa pipe, hurra! Blink, blop, blop, blink, blom. Epico. All right, snyggt. I like it a lot. All right, bra. Men jag måste fixa här. Jag måste igen. Men då, jag prövar en annan gubbe, för jag håller på galen på Luigi där. Men det är bra, jag letar. Okay, den första jag tänker på är den här borta. Så vi skulle kunna testa den. Där var den. All right, då så. Hej, ja men då är det bara slutet kvar då. Epic. Då kör vi dit. Okej, nu måste jag köra det här istället. Jag kan säga att det här var riktigt besvärligt. I och med den där är den sista man kan få tag på. Och jag måste vänta i ett visst läge innan jag springer iväg med den. Jag tror det är för tidigt, det är för tidigt. Här kommer jag göra det igen nu. Kom igen. Snabbt fram. Snälla, kom snabbt fram, snälla. Oh my god. Jag måste köra om hela banan för att komma tid. Det tar så lång tid. Oh my god. Du är så långsam. Okej, nu får vi en ny chans. Jag tror jag ska bara köra. När jag kommer fram. Så. Och så gör vi så här. Och så tar vi med dig. Så hoppar vi. Och sen kör vi. Den följde med. Det visste jag inte. Okej, jag trodde skärmen skulle vara sanna. Okej, det är därför jag failade. Typ 2-3 gånger kanske. Oh my god, frustrerande att köra om det där. Det går så långsamt. Whatever, nu har jag gjort det. Hurra för mig! Kommer det här nu bli Peach i slutet? Det bryr mig inte ens om. Det blir för jag får om flaggan. I don't care. Det var så mycket bättre med Peach i det här. För att hon har Luigi, alltså problemet som sagt, och jag kollade upp det. Det är ju så här att Luigi, han halkar lite grann när han ska stanna. Jag visste inte om att det var en grej. Men jag har känt att det var en grej, men jag visste inte om att det var en grej. Det här var inte jättesvårt. Framförallt inte med Peach. Så jag kan bara stanna i luften ovanför honom och bara, här stannar jag. Epico. Very nice. Epic. Very peppic. Yes. Kan jag göra så här så bara, bonk. Nej. Det är fortfarande guld, va? Ja. Whatever. Ba-da-ba-da. Wow. Yeah. Nice. Very cool. Hur ska man ha reda på vilka gubbar man har klarat varje bana med, by the way, om det är en 100% grej? Jag har ingen aning om det. Ja, whatever. We did it. Very cool. Very nice. Hörrni, det här är ju superepic. Jag tror vi gör så här. I nästa video, då kommer vi gå in i det här området. Jag tror det är en bossbana. Just det. Nu kanske den där clownen, eller? Kommer inte ihåg. Jag tror det är clownen. Det blir coolt i alla fall. Tack för att du tittade på den här videon. Hoppas du tycker om den, ska jag säga. Jag kan inte prata idag. Om ni gillar den, glöm inte bort att lämna en like och kommentera. Och varför inte prenumerera om du gör det, så ses vi i nästa avsnitt. Det blir bananas. Ha det bra ni. Hejdå!